Djurgårdens Linus Hultström gjorde både mål och assist i sin SHL-debut för Djurgården i sin gamla hemmahall Saab Arena. Hur var det? Ja, det är alltid roligt att kunna bidra till laget. Men i slutändan så gav det inte så mycket som... vad ska man säga? Det bidrog inte till 3 poäng och det är där vi är här för idag. Det är lite blandade känslor. Hur var det att göra mål så pass tidigt som du gjorde? Nej, men det är väl klart att det är skönt för självförtroendet liksom, och det är inte något som sätts i skallen på något sätt så liksom. Det var en skön balja att hänga dit. Hur gick snacket sen då? För ni tappade lite grann av initiativet i andra perioden och kanske även i tredje. Ja, nej, jag tycker Linköping tar över i andra perioden. Vi spelar väldigt bra pressspel i första perioden där vi får tag på dem väldigt tidigt i planen och får ner puckarna djupt och jobba på dem, och deras backar tycker jag inte hänger riktigt med, utan vi ser väldigt starka ut. I andra så släpper vi lite på pressspelet, kommer lite snett in i vissa situationer och det skapar ytet i Linköping, och de är väldigt vassa i kontringar och de har några riktigt bra spelare som sätter dit chanserna när de får dem. Och sen blir det lite ställningskrig i 3D och det kan gå lite hur som helst. Vi har någon bra chans i slutet att avgöra, och sen avgör de på att de tar tillvara på deras powerplay där. Men ni åker inte härifrån lottlösa, ni fick med er 1 poäng. Jo, 1 poäng är alltid bra, men 3 är någonting man siktar på varje match. Men vi får ta med oss det positiva som vi gjorde här nere och ladda om till på lördag.